Tjenalopa, Sajsäran och One Ginger Gamer. Och idag, ja idag börjar min nya serie på min kanal. Och det är en CSGO Top 5 Plays. Och jag hoppas ni verkligen kommer gilla den här serien, så kör igång! Innan vi börjar med Top 5 så tänkte jag bara säga att vi har en vinnare varje vecka. Den som kommer etta kommer få ett skin av mig. Och det är en USB Silencer Serum. Och den är sponsrad av Swedish Host, som är en av Nordens ledande hostingleverantör faktiskt. Och nästa vecka kommer vi ha en, ja ni ser skinnet, ett penis skin med Star Trek. Så lycka till! Ja, om vi går till första avsnittet på Top 5 Plays, femte platsen, så har vi en kille vid namn Paleman PC. Och han ska köra en liten plant här på A med sina teammates. Men han dör tyvärr, och så får Paleman PC ta över situationen och dra ut handen på CV där och sikta mot lången här. Det kommer bli svårt för han att kunna ta just den här rundan. Han är en mot två just nu och tar han på lången. Riktigt snyggt av han, och så sikta mot CV här och få ut han också. Gatsmannen, du är värd femte platsen. Snyggt jobbat. Ja, om vi går över till plats nummer fyra så har vi en vän till mig på YouTube som kallas för Skonial. Och han drar en snygg ace här med pistolrundan på Inferno, och en versus fem faktiskt. Och vi börjar skjuta och få lite kaos och börjar missa. Och han bara, nej, nu kommer jag säkert dö. Och spring, spring, spring. Men han har gått sykt hos där på den här lilla snubben här rakt i facet. Och går ut här och tänkte kolla om du är säker. Men han har gått sykt hos där borta vid sandlådan där. Kollar runt här och hittar en tillspel. Och har gått sykt hos. Och nu är det bara en versus en här. Och han måste verkligen ta den här rundan. Säker vinst, han tar den. Han säkrar vinsten till sina mates. Och väldigt bra så går ni aldrig tjänar fjällplatsen. Ja, nu börjar vi närma oss plats nummer ett. Men nu är det nummer tre. Och en kille på Dust 2 vid namn Linway, som drar en snygg ace här med sin P250. Och drar två snygga kills med sin P250 och tar upp en AWP. Ser sin mate där, och vad ska jag göra nu tänker vi. Jo, jag ska se här hur han gör. Han tar och fixar den situationen och försöker vinna rundan. Hoppar ner här på mitten. Tar den här snygg fastscope där. Går upp här mot B. Kollar mot B-porten. Ser en spelare, men missar skottet. Och försöker gå här och försöker dra en hax. Men han missar skotten och går upp här mot... Och platå, ta en kill på platå faktiskt. Och missar skottet där. Och det blir kaos här, och han går in här och drar sista killen och säkrar vinsten till sina mates. Nu går vi till plats nummer två, och det är ett sick digel skills här. Ska vi säga att den drar ett one shot där på en gång, och så drar han ett riktigt snyggt HS direkt efteråt. Och det är inte allt på topp, det är inte allt. Kolla nu, där riktigt snygga one shot, boom, headshot, bara bam, rakt i huvudet. Han springer mot B här med sin snygga kniv. Grym kniv det där tycker jag. Och så går han här mot mitten. Han vet att han backar. Och så bara boom, boom, boom. Ta ut den. Det är bra jobbat. Kör på bara. Ja, nu äntligen på plats nummer ett. Och det här är vinnaren av veckans klipp. Så ska jag säga här att han är ensam nere vid... eller han kommer bli ensam nere vid rampen här. Med en Echo. Jag tror hälften av deras lag har kört Echo. Alltså det är bara njuta och se liksom. Kolla in det här liksom. Bara kör på liksom. Fy fan vad grymt det här är. Kolla, han drar bara lite enkla HS med sin USP. Helt insane. Bästa klippet i den här veckan. Det är helt... alltså det är helt insane liksom. Ni kan få se det igen. Kolla in det här. Ja, det var allt för det här avsnittet. Jag hoppas ni verkligen gillar videon. Om ni gillar videon, glöm inte att ge den en tumme upp. Och kommentera gärna vad ni tyckte om videon. Var den bra, eller var jag lite för slarvig, eller var det... ja, ge mig kritik i alla fall. Det uppskattar jag jättemycket. Det var första gången för mig att göra en sån här video. Men i alla fall, här är kraven på vad ni måste ha för att kunna skicka in videorna. Minst 720p och clean edit. Och clean edit betyder att... det inte ska vara någon sån här effekter eller någon sån där sak liksom. Helt clean, så det blir bra för mig. Glöm inte att jag har en server som heter Lekstugan, som ni ser där nere till vänster. IP:et finns i beskrivningen, och IP:et finns där på bilden som ni ser här. Och videon här är presenterad av Swedish Host, som jag sa innan i början av videon. Ja, så får man... så kommer jag få se här nu, visa nu hur man skickar in videorna på en hemsida som heter sprend.com. Så hörs vi nu, ses i nästa video.